sidan och klappa med. Händerna upp, händerna ner, händerna åt sidan och klappa med. När du ska ut på äventyr, över stock och sten och myr, då gäller det att vara i form, kunna slingra som en orm. Ja, man måste värma upp, för det kan finnas gupp som man snubblar i när man vill springa förbi. Då gäller det att ha koll på sin kropp. Så! Händerna upp, händerna ner, händerna åt sidan och klappa mer. Händerna upp, händerna ner, händerna åt sidan och klappa mer. Och så springer vi. Spring, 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 spring. Och så hoppar vi. När man vill springa förbi, då gäller det att ha koll på sin kropp.